going. Yes! First in världen! Vad har du gjort, David? Först i världen och landar vattenflip! Ja! Och så! Är det möjligt ens? Är det ens möjligt? Tyckt David! Du är grym man! Åh fy fan vad jag har jobbat för det här! Helt sjukt! Ja, du är så förtjänad! Alltså är det någon som är värd där så är det ju du! Yippie!